Nu är det dags att bege sig till Östra Orust för att besöka en väldigt duktig mekaniker vid namn Ingemar. Vi kommer ha en djupdykning i lite motorteknik och ni får se mer på plats. Välkomna hit. Vi befinner oss på Östra Orust hemma hos Ingemar. Ingemar är en väldigt duktig mekaniker och vi har gett oss på ett litet projekt här, en helrenovering av en gammal Perkins-motor. Närmare bestämt, vilken sort är det? Den sitter i en Ferguson 35. Just det. BM, inte BM utan en Ferguson 35. Ja. Och du har mycket koll på de här grejerna. Det är ju så att det finns ju många duktiga mekaniker på Orust, har vi förstått. Ja. Det finns ju en annan man som går under namnet Björn på Buvenäs. Ja. Och det är till och med så att när man frågar Björn vem han hör av sig till om han inte vet vad han ska fortsätta med så att säga en motorrenovering, då är det Ingemar han ringer. Mest om det är diesel kan man säga. Dieselpump historier. Krångliga dieselfel. Han är jätteduktig som själva mekaniker i alla motorer. Men det att jag kan kanske lite mer om själva dieselutrustningen. Jajamän. Annars är det... Ni kompletterar varandra kan man säga. Ja, du och Björn. Det gör vi väldigt gärna. Och det är jättekul att du kan vara med på de här lilla inspelningen för Olsson Parts. Vi är ju nyfikna på att få ta del av din kunskap helt enkelt. Ja. Vi kanske kan börja lite bara kort om hur det kommer sig att du håller på med dieselmotorer och pumpar. Det är så ett väldigt intresse och tycker det är roligt med motorer. Speciellt diesel, det var det jag efter att jag jobbat som vanlig bilmekaniker här på Orust på en verkstad, Håkan Olssons bilverkstad. Så började jag på Patrikssons diesel, Stora Höga. Och där jobbas bara med dieselmotorer och dieselpumpar. Jajamän. Och då jobbar man inte någonting med själva bilar eller karosser eller sånt. Det var bara motorer. Inställning utav pumpar? Ja, pumpar. Det var en specialverkstad för dieselpumpar och spridare och sånt här. Va? Och det gjorde vi motorrenoveringar och dieselutrustning då. Och sen höll jag på där i flera år. Sen flyttade jag till stan. Och då började jag på en verkstad i Partille. Och där jobbade jag, det var ju bussar och lastbilar, motorer då. Men där jobbade jag mest med automatlådor, halvautomater och helautomater. Det är ju pilliga grejer det med. Ja, men jag hade ändå min diesel, och därför jag fick det jobbet där, för jag hade min dieselbakgrund. Så jag jobbade bara med motorerna och växellådorna mest. Och sen när jag var där så var jag tillbaka en sväng på Patrikssons igen. Ja. Men då hade Patriksson själv hade slutat, så jag jobbade för en som heter Sigvard Johansson. Som är jättedieselexpert. Vi jobbar alltså ihop hos Patrikssons i alla de år. Ja, just det. Så han har jag fortfarande kontakt med. Det är jag och så det är Sigvard Björn på Buvenäs som har den innersta kretsen. Den innersta dieselkretsen på västkusten. Ja, kul. Mycket spännande, och det har hänt en del spännande med den här motorn har jag förstått när du har skruvat isär den. Det har varit verkligen spännande kan man säga. Den har varit ute för ett ordentligt haveri. Ja. Ska vi titta närmare på det? Ja, det gör vi. Vevaxeln är kass. Vevlagret har gått här. Ja, på ena stället. Det brukar vara ett lager som går. Det drar ju med sig naturligtvis mer egentligen, men då blir det att det förs ett väsen i motorn, så att då får man ju stänga av alltihop. Och detta har ju hänt då, och då blir det att vevaxeln har fått så mycket värme och stryk här, så den går inte att slipa. Nej, den är bortom räddning den här kanske. Ja, den är jag nästan helt säker på. Ja. Och då när det går så går vevstaken också. Ja. Så den blir också kast då.
Om man skulle, hur mycket kan man slipa på en sån här? Kan man säga något om det? Ja, det har med vad det finns för överdimensionslager. Ja, just det. Det får man gå in i. Det har de som slipar mäter och bedömer det. Ja, just det. Så skulle man lämna in den här till Wallens eller någon slipfirma då, så mäter de. Och så tittar de ungefär vad som har hänt här och bedömer att den, men jag tror nästan med all säkerhet att den, om du lämnar in, att den inte går att slipa. Ja, din bedömning är att den är körd den här helt enkelt. Ja, då och den är vevaxeln, det kan jag se här att den är bytt en gång. Just det. För det här, jag ser att de här vikterna är flyttade då ifrån den gamla vevaxeln då. Det ser jag på hanteringen av bläcken här. Just det. Så ser man att det är en annan färg på den. Ja, just det. Precis. Det är balansvikterna, ja. Precis. Ja. Så den är bytt en gång. Ja. Så där har vi en del. Det är det största haveriet kan vi säga där. Detta är det största. Ja. När vi pratade första gången om, eller om det var Igor jag pratade med. Ja. Att det var ju diesel i sumpen, va? Jajamän, det var där det började. Var utspädd. Ja. Och då när det blir så att, och ingen observerar det, att det blir, oljenivån stiger, man kör, så blir oljan diesel till slut. Och då går det. Då går det. Just det, precis. Och, det är det som är lurigt med det, för att en motor som man tittar på oljan och den kanske stiger lite grann, eller han drar ingen alls olja i en gammal motor, så blir man lite misstänksam. Ska nästan bli misstänksam om man inte drar lite olja. Man känna lite på oljestickan så att det är inte diesel. Precis, och det kan ha varit matarpumpen eller dieselpumpen som läckte. Eller dieselpumpen här. Just det. Där fram sitter en packbox. Man ser nästan här att det är diesel här som kommer ut där. Just det. Och då, den är monterad så att dieseln från pumpen går ner i motorolja. Ja. Via transmissionen här framme. Så att här kommer det ju bli, jag packar om den pumpen. Just det. Helt och hållet. Ja. Så och motorpumpen hade du bytt. Så att, precis. Ja. Så för det kan vara vilket som det, men det vanligaste är att det är den dieselpumpen som läcker. Han som hade traktorn innan, han sa ju att den blev lite svagare allt eftersom han hade kört med den, va? Och det kanske tydde lite på att det ändå kunde varit dieselpumpen, för han går ju sämre också då. Eller om det kanske börjar gå trögt där. Precis. Så kan det ha varit. Ja. Jajamän. Så det är då orsaken är nog att oljan blir utspädd av diesel. Ja, och som man kört för hårt med. Så havererar det där. Och vad har hänt mer då? Så blir det så här också att den oljan blir så mycket från lagret, alltså partiklar. Ja. Och då kan man se här på oljepumpen. Just det. Du ser att det är alldeles nedslitet här. Därför la jag den där så. Ja. Och det är bara, för den oljepumpen. Den ser ju helt randig ut. Ja, det är allt från lagret. Ja. För oljepumpen får ju ingen renad olja. Den suger du direkt från oljan. Ja. Allt som är efter oljefiltret, det som går ut sen till andra grejer, den är i alla fall gått igenom filtret. Ja, men den här tar stryk. Och därför så går den inte att rädda liksom. Det sliter på huvudet. Och det är ju bra att veta, för det hade ju inte varit så kul att renovera motorn och sen inte byta oljepumpen. Det gör man inte. Nej. Då har vi nog kommit dit som vad den här skräpet alltid har gjort. Var det något med någon kolv också eller? Ja, det har också hänt. I och med att det laget går där, så den kolven, den vill ju upp och känna i topplocket då som ligger där. Ja. Och då har det gått en bit ur. Vi hämtar kolven. Ja, det gör vi. Här ser man ju
hur den, och det lagret är ju borta liksom nästan. Det har klitat sig fast i det här. Ja, det blir ju som det blir. Det har gått lite för länge med. Och då ser kolven ut så här. Kan se det. Hur den har slått i här och så har det lossat bitar från kolven där. Ja. Och de där bitarna, de gör ju ingen nytta i motorn heller. De fortsätter att förstöra grejer. Ja, men. Ja. Så den här motorn den har ju gått en del med det här lagret. Annars kan det inte bli så. Nej. I vanliga fall när du hör att det bankar till motorn, va? Så stänger du av motorn. Ja. Och då kanske man... Ja, vevaxeln får alltid stryk, men det blir inte så illa som det här. Han har gått längre än han skulle med det här haveriet. Det har han gjort. Och det skulle ju kanske kunna ha... Spridarna kan vi nämna lite om. För det var ju där felsökningen började. Ja. Det var ju så att han lät ju något fruktansvärt dåligt. När vi skulle... Och det kan man förklara utav det här. Men det var ju också så att... det var bara en spridare som när vi provade dem öppna ordentligt. Mm. Det är ju så att man brukar göra så. Man börjar alltid med det med... Kanske ta ut spridarna. Om man inte förstår att det är ett mekaniskt ljud i motorn. Nej. För en spridare som hänger sig eller sådär, va? Det kan låta mekaniskt så man tror att det är något. Det smäller och knackar. Ja, det är diesel som gör att det blir det ljudet i motorn. Ja. Så därför det är ju rätt att börja med spridaren. Ja. Provtrycka dem. Och sen helt klart så bonkar han rätt så friskt även med fina spridare. Ja. Då kommer ju det ljudet ännu mer fram. Vi kan väl nämna lite också hur du, för du sa ju att nej, det är vevlagret sa du. Mm. Du sa att man skulle lyssna efter något speciellt. Du varvar motorn och så stängde man av. Så om man kör upp varvet på motorn och så drar du stoppen. Så man kopplar bort dieseln då till motorn. Ja. Så kan man höra att ljudet är kvar i motorn på något sätt. Då, ett metalliskt ljud. Ja, liksom. För det blir... När det lagret går där så blir det, när motorn går ner i varv efter, gasar upp och så släpper, då bankar... Då hör du knackande där, eller bankande, ja. Precis. Ja. Men sen blir det som du gjorde det, att det är bara liksom plocka av topplocket direkt. Mm. Och det är lättaste på en sån Ferguson. Sumpen är alltid besvärlig att ta. Ja. Då ska ju framvagnen loss och allt det. Men när man tar av topplocket, för det får ändå plockas av. Och då ser man ju tydligt vad det problemet är. Ja visst, det gick att trycka på kolven. Jajamän. Så att hoppar han ju ner. Det är jätteglapp blir det. Ja. Och det gjorde ju att han inte hade kompression. Så han gick ju också, även om man bankade och skramlade så gick han ju bara på 2 cylindrar då. Ja. Det blir ju ett fruktansvärt väsen. Det kan man se här. Därför att jag bedömde att byta det här också. Du ser vad mycket den oljan... från lagrets haveri. Ja. Du ser vilka reper det är. Ja, visst. Den här motorn, han har ju gått jättelänge. Ja, visst. Han är enveten traktorförare innan. Att han inte har... Ja, jag får svära mig fri från det. För jag... Ja, det är inte det. Jag är så förvånad att... För jag tror inte jag har sett ett sånt här haveri. Nej. Jo, jag har sett många haveri så, men inte att man har kört med det. Men det är ju kul att man kan lära sig något nytt om mänskligheten. Så därför så... Men kolven och även vevstaken ska bytas här då? Ja, du ser, den är blåande upp och den är utom räddning liksom. Ja. De går att renovera men inte i det här läget. Vad trodde du om fodrarna? Det är ju kromfoder. Ja, det är kromfoder och i och med att kolvarna får bytas. Det var vi överens om. Mm. Och då tycker jag att för de kromade foderna här i, om man tittar på det.
Det är ju sådana kromare. Och jag ser att de är, nu ser jag väldigt bra, men du ser vad flammiga de är in i. Mm. Och de är ju sådana att man får ju ha någon special för att hona dem. Mm. Du känner de är ju som glas här, va? Det finns ju de kromar och så finns det de gjutna foderna till de här. Men i och med att vi tar en sats då och måste byta kolvar så trycker man i foderna och det är lika bra när man håller på. Ja. Vad händer framåt här nu? Vilka moment har vi framför oss? Jo, nu är det så att du fixar en vevaxel antagligen. Jajamän, ja. Jag fixar en vevaxel. Ja, och motorfackningssats har vi. Jag har Sven Olssons där. Och det finns, där är kolvar och foder och... Kolvar och foder och hela sotningssatsen och allt i topplocket och så vidare. Ventiler, fjädrar tror jag är med och styrningar. Men nästa steg här för mig det är en grej jag ska bara nämna det här. Jag sitter en kamaxel här, den ligger där. Det ligger en kamaxel in i där. Man ser att den har fått lite stryk där. Men så är det så på de här motorerna att här är ju inga lager i det här, va? Annars brukar jag säga bussningar här i det, va? Men det är det inte här. Men jag bedömer att det inte är värre än att det funkar. Det var ju roligt att höra. Det var roligt att höra. Ja. För annars är ju detta ett jättemoment med vad gör man med blocket. Ja, skönt. Det kunde varit värre med andra ord. Ja, men jag bedömer det att det ska funka. Det. Ny oljepump, nya lager, allt det här, va? Hur bedömer du det? Man bara pratar lite om det då. Är det kontrollmätning? Jag mäter. Man ser att den har fått lite grann, men jag har mätt här och jag kan inte... Han är rund helt enkelt. Ja, den är rund. Det är bara det är efter smutsen här, va? Mm. Så det har blivit lite repigt. Men ja. Så det vi har framför oss. Vi att det går. Det är bra. Det är skönt att veta. Men då har vi det kolvar och foder, vevaxel, oljepump. Ja. Ja. Toppen. Vad gör vi med så den? Så är det topplocket, ja. Vi kan se hur den ser ut på andra sidan här också. Kan vi förklara lite grann här för... Det är ju väldigt checka grejer du har som bara kan snurra så här. Ja, men så. Nu har jag inte gjort någonting utan jag har bara tagit isär så vi kan se vad det är. Så får man titta på de här. Men här är ju ingenting som har hänt med lag. Alltså det är inga ramlager som har hänt något med. För då om det skulle hända så att det snurrar att det blir samma som på den här. Just det. Då är ju det blocket det blir kass för att det kostar för mycket att borra de lägena där och det där, va. Det var ju också bra. Det bedömer jag som inte ska vara några problem med det. Jag vill bara nämna någonting om detta här sen. Att de här foderna där, va. De pressar jag och pressar i. Jag har en hydraulisk press där på. Och så har jag svarvade grejer som man lägger i här. Så trycker ur dem och trycker i dem. För de går trögt. Ja, det är inte helt lätt. Nej, det är inte lätt. Och de är tunna så man får vara väldigt försiktig så att det inte... Det är inte någonting man gör i vilken verkstad som helst. Och sen en annan viktig grej här på denna sidan här. Men det har man i sin verkstadshandboken. Alla mått och sånt där, va. Det är en liten kant här, va. Precis. Här, va? Amen. Det finns ett mått som man strävar efter då. Det tar vi mer detaljer på när vi byter foderna. Ja. Som jag sa, jag börjar med att trycka ur foderna ur den. Tvätta det i blocket ordentligt. Ta alla pluggar för oljekanalerna och spola.
Det är jävligt noga. För det får inte finnas något spår av det här. Nej, det vill vi inte. Det får inte vara kvar. Nej. Men det blir en kanalspolning här och... Vad gör du det med någon form av... Det gör med avfittningsmedel och sprutar då. Ja. Tills det kommer ut rent. Jajamän. Ja, jag har tagit ur ventilerna. Ja. Och vad jag kan se här lite snabbt så det ser väldigt bra ut i sätena här egentligen. Mm. Men det jag gör sen när jag får de nya ventiler och allt det här så kommer jag ju, och det är jävligt viktigt här, man kollar ventilhöjderna här mot planet här. Och ibland får man göra så att man får byta de här sätena då. Men jag kan se att de ser rätt så bra ut så jag tror... Vi behåller kanske de som är kan då. Hända att de kan rädda dem. Ja. Men ventilerna ska bytas? Ja, de byter. Ja. De blir så där lite lövtunna här. Ja, just det. Känn det på nageln så känner du att... Ja, den är vass nu. Vass, ja. Och så blir den så tunn här va. Man slipar ju ner vinkeln här igen men det blir ingenting kvar. Och då sjunker ju ventilen ännu djupare här ner i. Och då tappar du ännu mer på totalhöjden här. Och den vill jag ha på ett visst ställe eller läge. Det är så att det här topplocket här, det ligger nästan hela gången på motorn. Ja. Och starten framförallt. Fräser man ner de här djupt och inte tänker på det. Så du får för stort utrymme här uppe. Så blir han trögstartad motorn. Ja. Så här får man hålla sig till rätt ventilhöjder. Och det är här man märker att han går riktigt rent också. Man får ja, då går han fint. Och jättefint. Det ska bli spännande sen när vi provstartar. Ja. Nu är detta en förkammardiesel så att de har ju lite hårdare gång än denna Ferguson i 135 istället va. Det är ju en heldiesel då, direktinsprutad. Just det. Här är ju en förkammaren, sitter där. Så dieseln kommer in där med en stråle där, eller två på denna är det ja. Och så blir det i förkammaren där, i en heldiesel kommer spridaren ut i ett sådant litet hål med 4. Men det är absolut inget fel på det här. En enkel konstruktion. Jättebra konstruktion. Men det är toppenbra. Ja. Då har vi klarat av del 1. Del 1. Del 1. Vad har hänt? Och vad har hänt? Just det. Vad är trasigt? Säger vi så. Ja, stort tack. Vi syns snart igen när du har tagit nästa moment. Jajamän. Så gör vi. Tack. Bra. Hej.